Vilken våning är det till? Till nollan, längst ner. Ja, det ska jag med. Bottenplan på rangskolan, va? Bottenplan är på 1,5. Är du stannar den där då, kanske? Ja. Då kör vi. Så är det in den dörren kommer jag på mig. Vad sa du? Kommer in genom den dörren alldeles där. Ja. In till den. Okej. Okay.